Vilket väder är det idag? Det är soligt. Det är soligt. Det är molnigt. Det är molnigt. Det är dimmigt. Det är dimmigt. Det regnar. Det regnar. Det snöar. Det snöar. Det stormar. Det stormar. Det åskar och blixtrar. Det åskar och blixtrar. Åska är när man hör ljudet brum. Blixtrar är det man ser.